inte. Vem är du? Kristoffer. Kristoffer vem då? Malting. Och vad jobbar du med? Ingen. Ingen? Nej. Okej. Okay. Vad gör du på dina dagar? Det är du. Det var då du? Ja. Ja, vad då? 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 Jaha. Okej. Okay. Vart kommer du ifrån? Texas. Åre. Arvika. Nu får du bestämma dig. Kommer du från hela Värmland nu, eller? Ja. Okej. Okay. Men vad gör du på dina dagar? Du går på skolan, va? Ja. Ja, vad gör du på skolan? Vad går du som? Fordon. Fordon? På vart då? Åräng. Åräng, okej. Okay. Arvika, Karlstad. Men, okej. Säffle. Okej, du går på fordon i hela Värmland. Hur gammal är du? 17 år. Är du 17? Snart 16. Är du 17? Va? Är du snart 16? Jag är 16, men 17 i år. Ja. Okej, okay. När i år? Nu i år. Okej. Okay. Det är härligt. Vill du veta en sak? Ja då. Du och jag ska börja jobba ihop nu. Åh fy fan. Är du inte glad? Nej. Inte? Varför är du inte glad för? Jag vet inte. Varför inte? Jag vet inte. Är du inte glad över att du och jag ska jobba med att lägga ut videos så här någon gång då och då? Nej. Inte? Nej. Varför inte? Jag vet inte. Både så du vet, jag hamnar också på YouTube. Kul. Ja. Så, nu måste vi brofista här. Aj! Okej, ge kameran ett sexigt leende här nu. Jag sa ett sexigt leende, inte ett leende som kommer att skrämma kuken av dem. Oh. Ska du ha en snus innan du går? Ja. Ja, fuck you. Jag har den. Nej. Ja, det är bra. Säg hej då nu, Melting. Hej då, Robin Dahl.